Skapa tester på kursplattformen Pingpong. I respektive aktivitet under verktygslådan i produktionsverktyget kan vi skapa tester. Det vi måste börja med är att skapa testfrågor. De lägger sig som en resurs i aktiviteten. Och då kan man gå in under skapa och välja sin mall. I det här fallet så väljer vi multiple choice. Och det kommer att ha 4 svarsalternativ. Vi skriver sedan in 4 olika svarsalternativ. Och i vårt fall så är då det sista 270 det korrekta och vi markerar då att det här är det korrekta svaret. Man har möjlighet att ge poäng på respektive delsvar eller för helt korrekt svar på frågan. Man kan använda ledtrådar som ger poängavdrag och man kan då se att de måste bocka för 2 eller 1 alternativ. Under redigera hittar vi sedan samtliga frågor och aktiviteter. Det är en fördel att kategorisera så att då väljer vi vår fråga vi skapar och lägger till en kategori denna frågan hör hemma ifrån och det här är kompasskunskap. Nu har vi då ett antal frågor i vår aktivitet. Ska vi skapa ett test. Och då går vi under innehåll och lägga till. Och det vi vill lägga till nu är då ett test. Man kan då ha anonymt eller icke-anonymt. Alltså för mig som lärare. Testet kommer att heta Kompass och nu ska jag lägga till frågor. Och då kan jag välja att hämta från aktiviteter som jag har eller till exempel här att jag använder resursbanken. Och jag lägger till ett kategoriblock. Och jag vill slumpa innehållet bland frågorna och i det kategoriblocket så vill jag visa alla frågor. Jag bygger vidare i testet med att lägga till ett nytt kategoriblock. Och då söker jag min andra kategori, kursrättning. Jag vill slumpa frågorna som finns i kategorin och jag vill visa 2 av de 10 som finns i kategorin. Sen så går jag in och tittar på egenskaper. Det är liksom namn, rättigheter, tillgänglighet kan jag bestämma tidsbegränsat. När är testet tillgängligt för studenterna? Jag kan under inställningar sätta en tidsbegränsning att man har max till exempel 20 minuter på sig att göra testet. Och även vid rättning vad som ska visas för testdeltagaren. De rätta svaren eller bara totalsumma. Jag kan förhandsgranska testet och så här kommer då testet att se ut. När jag är nöjd med hur testet ser ut så sparar jag det. Då lägger det sig under innehåll och plustecknet anger att nu finns testet men det är inte synligt för studenterna. Genom att högerklicka och välja publicera så kommer det att synas i aktiviteten för studenterna. Lycka till!